väldigt mycket människor som gör kokböcker nu, så att jag förstår inte varför jag ska göra den också. Men min heter i alla fall Morberg. Scenen, livet, konsten att laga mat. Och då pretentiöst. Det handlar inte bara om mat. Det handlar om mig också. Ett potpurri av matlagning, livet i stort och teater.